Berätta, hur var dagen i rätten? Ja, åklagarsidan, de körde ju sitt race och framförde sin fordran då, som de alltid har gjort. Så att den kände jag ju igen. Det som var nytt var ju att vi den här gången hade två stycken experter på serieområdet. Och deras framföran kändes faktiskt väldigt bra. Jag tyckte att det gick fram väldigt tydligt av dem att det är inte bara jag som har kunskap om serier. Serier är en annan, en liten separat värld. Japan är ett annat land. Simon Lundström var en av de mest flitigt anlitade översättarna av mangaserier i Sverige. Fram tills att han dömdes för barnpornografibrott av Uppsala tingsrätt 2010. I Simon Lundströms dator hade polisen funnit 51 stycken mangabilder där tecknade barn poserade sexuellt. Även i hovrätten dömdes Lundström, men bara för 39 stycken bilder och nu för ringa barnpornografibrott. Syftet med just de här bilderna, de har varit mest, jaha, titta det här finns säkert någon anledning att spara av. Det har varit liksom ett mer samlarattityd. Ja, riksåklagarens uppfattning är ju att de här bilderna är barnpornografiska. Det är barn som skildras, det vill säga personer vars pubertetsutveckling inte är avslutad. Och det är också fråga om bilder vars väsentliga ändamål har varit att påverka betraktaren sexuellt. För Simon Lundström handlar det främst om en fråga om yttrandefrihet. Jag tycker att säger man att man har yttrandefrihet i landet, då ska man faktiskt mena det också. Och man ska inte säga att du har yttrandefrihet men du får inte göra det här. Yttrandefriheten, det är ju att det är en person som har fällt ett yttrande på ett papper. Han har alltså skrivit, han har ritat en liten bild på ett papper. Och att detta då skulle vara olagligt, och framför allt olagligt att titta på den här teckningen, känns för mig så fruktansvärt fel. Att jag då ska titta på en serieteckning, alltså ta del av en annan människas måhända sjuka fantasi, och då betraktas som en brottsling. Och en så vidrig brottsling dessutom. Är det inte ändå någon skillnad på ett riktigt barn och ett tecknat barn? I barnpornografisk mening så är det ju ingen skillnad. Därför att utifrån en barnpornografi handlar ju bara om bilder. Om det är ett verkligt övergrepp som skildras så döms ju särskilt för själva övergreppet. Alltså om en vuxen person har sex med ett barn så döms ju för våldtäkt mot barn. Utan barnpornografi handlar enbart om bilden, och då spelar det ju inte så stor roll om det är ett fotografi eller en teckning eller en målning. Hur har de här domarna påverkat ditt liv? Ja, första som hände var ju att jag blev av med alla mina översättningsuppdrag. Det var ju framförallt en väldigt stolthetssmäll. Jag hade ändå suttit och översatt de här serierna i tiotalet år. Man blir väldigt fäst vid den här bokserien som man sitter och översätter och sitt jobb. Jag får ju alltså en stämpel på mig som i stort sett kommer innebära att jag inte kan föra ett yrkesliv i det här landet.